dark blink that do cloud through sorcery, it lets you attack who? I arrow. Ansktakor, Iris and Lex, Antedrot, Smyktvar, Estamor. Vibhuvink, Argdumu, Aitu Kunane, Jakom Lette de Al, Pantem. Anyway, jag kom flytta rätt till skog alltså. Vi kan inte läsa det här för. Så ta store bak i Aisko. Jeg tror alle ting til ro. Med det kong, nei, ei, tro. Det det færes jo. Eldre sammen, alle er god. Da vil hem. Jag bestämmer en annan, och då bestämmer jag själv. Mese. Mese? Mese? Ett äckligt grisar, brött, äckligt, äckligt, cool, en det är inte tatt, eller vänt, det är hem. Jag tror.